Hej allesammans, jag tänkte att ni skulle få vara med mig när jag fixar mig lite. Jag har nämligen en del saker jag ska hinna med idag. Jag tänkte typ, alltså den här videon, det får bara vara lite slappt, liksom bara som ni ser. Typ vad jag gör och liksom, ja, jag fixar mig helt enkelt. För en dag med lite jobb och ja, lite allt möjligt helt enkelt. Så kan jag försöka prata lite med tiden också, lite om livet och vad jag ska göra och sånt där. Vi kör igång. Jag ska fan om mitt hår nu för det är typ nyduschat. Och den här fina jumpsuiten som jag har på mig. Eller ja, jag vet inte om man ser det, ni ser det bara här uppe. Men det var i alla fall den som jag köpte på Kreta som jag visade i förra videon. Så här ser den ut här uppe. Jättefin. Jag är nöjd över att jag tog gul. Det fanns typ så här röd och blå och sånt också. Men gul var perfekt. Nu ska jag i alla fall föna mitt hår. Så, och då kommer jag liksom, det är inte jättekul att se. Så ja. Okej, nu är håret färdigfönat och torrt. Inte så jättefint at the moment. Men jag satt i alla fall på min plattong för jag tänkte typ, alltså våga till lite. Jag gillar inte när det är så jättelockigt. Men ja, lite lockigt kan jag försöka få till. Och kanske lite mer volym. Ja, vi får se hur det går. Alltså just det här med hår är jag inte alls bra på. Men ja, får väl helt enkelt försöka. Jag brukar typ sätta upp den översta delen av håret så här. Bara lite. Typ så. Så där någonting och sen upp så där. Så kan man fokusera på den här delen av håret. Då kommer jag verkligen bara improvisera liksom. Försöker jag vågor och inte lockar liksom. Så, oj. Det här kommer inte gå bra alls alltså. Jag kör hela vägen. Men det blev lite vågigt, lite fint. Jag får fixa till typ såna här delar. Eller nej, jag gör det nu. Så där. Det blev typ rätt fint. Så här kommer det inte se ut i hela håret, det kan jag säga direkt. Jag kommer ju typ fucka upp det någonstans. Så. Så får man inte säga. Nej, men det jag ska göra idag är i alla fall att jag ska in till stan nu. Ska vara där om 2 timmar, klockan 12, vid TC. Ska jobba lite. Nej, men jag ska boka in lite plåtningar och sånt där. Gud vad det lät så här. Boka in lite plåtningar. Nej, men det är inte så som det låter. Men det är ju typ ett av mina jobb. Så ja, jag ska jobba lite. Sen tror jag att jag antingen ska gymma eller träffa en kompis. Plugga lite på körkortet. Blogga. Fixa med videosarna. Imorgon ska jag och min bästa kompis till stan på förmiddagen. Äta och shoppa lite. Och sen ska jag jobba 17-22. Och sen är det raka, snabba puckar in till stan. Där ska jag. Tycker jag att det blev rätt. Jag gillar att det är så lite naturligt. Jag gillar inte när det är för lockigt. Så då sprayar jag lite med hårspray. Och ursäkta ifall jag låter typ hes eller någonting. Jag har varit sjuk i typ 3 veckor. Det går aldrig över. Jag hostar så jag inte kan sova. Oj, där var det lite.
Jag får fixa till alla små saker sen. Okej, nu ska jag bara göra andra sidan och det är pallen inte kolla på. Så jag pausar här. Okej, ska jag bara visa lite snabbt. Nu har jag lockat på båda sidorna. Jag tycker typ det är jättefint. Lite såhär... Ja, men det är ju typ såhär stora vågor och jag gillar inte när det är... Som sagt så gillar jag inte... Ja, när det är... Jag vet inte vad jag pratar om just nu, men jag gillar inte när det är såhär korkskruvar. Alltså det är säkert jättefint så, men alltså jag tycker inte att det är jättesnyggt. Men nu ska jag ta ner det här över håret och... Våga lite på det. Men så, nu är håret stylat och klart. Jag vet att det ser lite så här. Jag har sprayat precis med hårspray och det måste sitta i ett tag. Så det ser lite så här hårt ut. Så ja, så det är hårt. Men jag ska borsta ut det sen. Så, men jag älskar det hittills i alla fall. Nu ska vi gå över till sminket. Och jag kommer inte filma hela tiden eftersom det tar så lång tid. Och det är ingen sminkvideo direkt. Men jag tänkte i alla fall köra på alltså lite mer så här neutral, glowy sommar. Look, inte så här röda läppar och sånt. Jag brukar faktiskt ha röda läppar ganska ofta till vardags, men som sagt, det här är en lite mer enkel sminkning. Men jag börjar i alla fall med att ta min, alltså inte primer, jag vet inte ifall, ja, nu får vi se. Men den här i alla fall, från Maybelline, New Baby Skin Instant Pore Eraser. Jag är inte så här, jag har inte primers ofta, men... Det är någonting jag måste köpa helt enkelt. Och den här är typ nästan slut. Okej, det kommer ut jättelite så jag får typ klara mig utan. Men så bara gör jag så här. Jag tar bara lite här. Okej, jag applicerar basen och sånt där så får ni se sen. För det är inte så jättekul att kolla på. Det ser seriöst ser man ut utan ögonbryn, alltså det är... Jag vill göra sån här alltså ögonbrynstatuering, och då menar inte jag en tatuering typ streck, utan alltså det är faktiskt en kosmetisk tatuering. Så det ser ut som att man har riktiga ögonbryn, för det har inte jag av någon anledning. Men nu tänkte jag i alla fall typ göra lite bronzing och sånt med den här paletten från Bare Minerals. Som jag köpte på det stället där jag gör mina fransar och naglar. Beauty Lounge Stockholm. Tror den kostar runt 500 kronor kanske. Men den är verkligen jättebra. Så det är värt det. Men ja. Jag gör typ... Jag tar... Som ni ser så är det två mörka färger. Alltså det är inte så jättestor skillnad mellan dem. Så jag brukar typ blanda dem lite så här. Sen tar jag min borste från Real Techniques och bara... Sen får man även med typ en så här, den i mitten ser ni, det är en highlighter typ. Så den brukar jag också ta på, men med en annan borste, of course. Då tar jag en sån här, den är lite stor egentligen, men jag har typ inte så jättemånga borste, jag måste köpa nya. Så tar jag bara lite så här. Eftersom den är så stor så blir det så lite och det är bra, för jag vill inte ha jättemycket. Tar jag så här på näsan. Alltså jag brukar typ bara dra på lite så här. Det blir faktiskt väldigt bra. Så där, och då är basen klar. Och nu ska jag gå på ögonbryn och sånt där. Så, see you soon. Nu är det dags för det roligaste på hela sminkningen. Och det är ögonen. Jag använder mig av Urban Decay's Naked 3-palett. Typ alltid. Och den ser ut så här. Och då får man, ja, man får med så här en pensel med två stycken typ borstar, eller vad man säger. Men jag har en egen från Face Stockholm som jag brukar använda bara först när man lägger liksom här. Och sen använder jag mig av det här typ när jag ska blanda ut och sånt där. För mig funkar det bäst. Men jag brukar använda mig av, när jag fick med den där, när jag fick den här paletten fick man med så här. Ögonskuggprimers typ, så här tester som ser ut så här, och de är jättebra. Det är också från Urban Decay, såklart.
Så den brukar jag blanda ut med samma borste som min concealerborste. Ja, jag vet, jag blandar lite, men gud vad kliade. Inte i min näsa, utan på näsborren. Ett hårstrå. Jo. Ah, ja. Och som sagt, den här borsten. Men gud vad det kliar. Då brukar jag bara trycka ut här. Oj. Så kommer det sådär. Sen. Så. Och sen brukar jag bara applicera det. På ögonlocket. Ah, jag ska blanda ut mer. Det ser jättekonstigt ut just nu. Men be right back. Okej, så det ser, jättekonstigt ut just nu. Oj. Ja, det ser jättevitt ut, men så kan man ju ha om man inte lägger på ögonskugga. Men, och det är det jag ska göra nu. Och jag brukar som sagt använda mig av, vi har det här, jag måste köpa ett ställ så jag ser alla grejer. Ja, där var penseln. Den här penseln. Och jag tänkte använda mig av den här som jag typ alltid använder mig av, en guldig. Ja. Den ska jag använda mig av på, alltså, ögonlocket. Jag tycker verkligen att primern är jättebra. För den typ så här gör så skuggorna blir mer pigmenterade. Även fast då den är väldigt liksom pigmenterade, så blir de perfekta. Med den här tycker jag. Oj, det blev lite mer på ena ögat, men whatever. Okej, nu är själva så här grundfärgen lagd. Jag ska försöka zooma in. Oj. Så såg det ut. Och sen ska jag lägga liksom, tänkte lite ljusare här uppe liksom. Så jag är jättebra, för det finns två stycken. En lite större som är lite tjockare och en smal. Så vi kör på. Okej, everything is done. Ja, så här blev det då. Och just det, jag har ju fan inte borstat mitt hår. Alltså gud, jag måste sluta svara, förlåt. Jag har inte borstat mitt hår än, såg jag nu. Men... då är det bara att köra på. Okej, så där någonting. Kanske lägger i lite tupering sen också, lite volym. Men jag är i alla fall jättenöjd över min look idag. Jag körde på lite ljusa läppar, lite mer på ögonen och lite glowy och lite vågigt hår. Men jag väljer typ kläder och sånt där. Så vi får se vad vi kör på idag helt enkelt. Här är då mina små klackar. Eller några av mina klackar. Och jag tänkte köra på de här beige. Under ett par bootcut byxor. De är väldigt så här. Inte så jättehöga. Och ja, eftersom mina byxor är långa så kommer man inte typ se jättemycket klackarna. Men yes. Sen är det bara att välja klocka. Och jag kör på min lilla Marc Jacobs. Okej, så här ser jag då ut idag. Par bootcutbyxor, en topp från Mango tror jag, som jag köpte på Malta förra året. Så this is it. Vi hörs i nästa video. Puss och kram.